Berätta, vad var det som hände igår? Jo, jag låg och sola. Jag hade druckit lite grann. Och så ligger man i solen, så jag somnade helt enkelt. Jag och min tjejkompis, vi hade varit uppe kvällen innan. Suttit och spelat något spel där, så att jag var dyngtrött. Så att jag lyckades somna, tyvärr. Jag hade bundit Sasha, min hund, som framförallt då vill jag påpeka inte är en pitbull, eller inte var en pitbull, utan en rottweiler amstaff. Och jag har haft henne i 3 år. Hon har aldrig varit aggressiv mot någon, aldrig. Det är inte barn, inte andra hundar, inte ens katter hon givit sig på. Fåglar gillar de inte. Men... Vad betyder hon för dig? Det mesta. Jag tog hand om henne från när hon var 2 månader. Jag hittade henne i ett hem där hon absolut inte skulle vara, så jag tog henne på en gång. Och jag har haft henne sedan dess. Det känns som att jag har förlorat ett barn nästan. Hon var så himla fin. Hon har aldrig gjort någon något. På Virvelvindsgatan, Virvelvindsgatan, där jag bodde förut. Jag har grannar som är med någon som kommer fram och klappar. Det är ungar som springer fram och klappar, och det har aldrig hänt någonting. Hon markerar inte ens. Hon tycker bara att det är kul. Hon älskar människor. Det hon kan göra, det är att hoppa på en för att hon vill hälsa. Men that's it. Jag har aldrig sett henne bete sig aggressivt. Aldrig någonsin. Aldrig. Inte mot någon. Hon sköts ju igår av polisen. Du låg och sov en liten bit längre bort. Berätta, vad var det som hände? Jag har ju bara polisens version och det lilla som jag kommer ihåg. Det är ju att de säger att de har tillkallat ambulans. Jag vet inte vem det är som har ringt. De säger att hunden har gjort ett utfall, varit aggressiv, de har varit rädda, allt det här, så att de bestämde sig för att skjuta henne för att de var rädda för mitt liv. Hur tänker du kring deras agerande? Jag tycker att det är helt förjävligt. Jag tycker att det, som sagt, det fanns tid. Ambulansen var där först, och kunde de stå och vänta på polis, då kunde väl polisen ha tagit med sig en bedövningsspruta eller en bedövningspistol istället. De hade inte behövt skjuta henne, definitivt inte. Polisen menar ju att i det här fallet som det var igår, så vill inte de kalkulera med ditt liv, utan hellre offrade hunden då, för de visste inte hur allvarligt. De trodde ju att du var sjuk, att du var allvarligt sjuk. Hur tänker du kring det resonemanget? Ja, men hur kommer det så då att ambulanspersonalen kunde stå där och vänta tills polisen kom? Det förstår jag inte riktigt. Om det var så fruktansvärt illa med mitt liv när de ser att jag ligger där, alltså att jag andas, för det kan de inte ha missat. Det är en total omöjlighet. Och det... Som sagt, alltså Sasha, jag vet att hon skulle aldrig göra något utfall mot någon. Det är alltså möjligtvis att hon skulle vilja springa fram och hälsa. Vilken är den starkaste känslan nu? Det är ilska eller sorg? Ilska och sorg skulle jag vilja säga. Hur tänker du nu framöver? Du har förlorat en av dina närmsta vänner. Hur tänker du nu framöver? Gud, jag vet inte. Det är som jag sa där förut, alltså jag är... Antingen så grinar jag eller så sitter jag bara och skakar. Jag är bara fortfarande totalt i chock. Jag vet inte. Jag är absolut inte den blekaste.